Ja, nu befinner jag mig här på Ratatesma järnvägsstation i Helsingfors. Då kan man då ta tåget till norra Finland förmodligen då. Och lite järnvägar då. Här har vi olika taxibilarna står nästan så tomma. Ja, det är inte många turister här då. Det är regnigt idag också. Myrbacka, ja, där har en buss.